Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi recensera varenda liten produkt ifrån Hiccup. Hiccup är ju ett svenskt märke som är framtaget av Vilma och Emil Holmqvist. Båda de två, men främst Vilma, är ju en influencer. Och de började med att släppa borstar för ganska många år sedan. Och de har senaste året eller lite mer släppt även hudvård, borstrengöringar, franserum, men också lite smink. Och det tänkte jag att vi skulle prata om idag. Och alla de här grejerna, jag har testat allting, men det är ju lite från och till då sedan det släpptes, så jag har inte allting hemma. Men det råkar vara så att jag tävlar ut i samarbete med Hiccup. Det är i samarbete med Hiccup, inte den här videon. Hela deras sortiment i stort sett. Det saknas någon liten pryl och så på min Instagram. Och då tänkte jag att nu när jag har alla produkter samlade så ska vi göra en full recension på allting som finns i Hiccups sortiment. Och först tänkte jag kommer länka den tävlingen för övrigt här nedanför. Jag hoppas att den fortfarande är igång när ni ser den här videon. Men jag tänkte framförallt att vi skulle prata om borstarna. Jag orkar inte rota fram alla, jag har alla penslar. Många penslar har jag i flera uppställningar. Det är ingen hemlighet att Hiccup är ett av mina absoluta favoritborstmärken. Och vill ni ha bra, högkvalitativa penslar som kommer hålla er länge, så rekommenderar jag verkligen Hiccup. Deras Classic Set finns, de har Inside and Out som är de här lite längre svarta. Och sen, nej, det här är Inside and Out, det här är... Det spelar ingen roll. Classic, svarta, röda. Det spelar ingen roll ifall jag blandar ihop namnen. Det är lika bra att jag inte gör det. De började alltså med att släppa Classic, och där tycker jag det finns allting som någon behöver. Om ni vill veta mer exakt vad jag tycker om penslarna, så har jag faktiskt flera videor på min kanal där jag pratar om Hiccup penslar. Och jag tror att det finns recension på alla tre sätten. Jag ska försöka komma ihåg och länka dem här nedanför, men snabbt hårdraget, jag älskar Classic, det är mitt absoluta favoritsätt. Några av penslarna, som till exempel den här stora fluffiga penseln, kan jag inte leva utan. Eller den här senaste, heter den här Inside and Out? Heter den här Inside and Out? Och om den här heter Inside and Out, vad heter då den här? Men i alla fall, den här då långa svarta historien är ju deras senaste borstsläpp, och de är fantastiska. Jag älskar att de ett har längre skaft. De är i regel fluffiga och allting. Jag älskar den här foundationborsten som är lite snedskuren. Passar perfekt till krämbronser etc. Svinbra. Och den röda är också jättetrevlig. Jag tycker dock att handtagen är lite små på de här. Och det är främst de här två penslarna som jag använder från det sättet. Det betyder inte att resten inte är bra. Men om jag hade fått välja igen, så hade jag valt någon av de här sätten. Och hade jag fått välja mellan dem, så tror jag nog faktiskt att jag hade valt Classic. För att jag tycker att man får mest för pengarna där, om man inte har några penslar eller liksom vill börja på noll på något sätt. Men givetvis så tycker jag att de är bra. Kvalitetsmässigt så ser jag ingen skillnad från röd, svart, Classic. Alltså ingen. Alla har hållit uppe lika fint i form, tvätt och så. Och en del av de här Classic-penslarna har jag alltså haft, jag vet inte, 4 år kanske? Ja, jag vet inte om jag har haft dem ännu längre. Älskar dem i alla fall så himla mycket. Och de håller uppe trots tvätt alltså. Så himla bra. Så att jag kommer inte prata så jättemycket mer om penslarna nedanför. Har ni några specifika frågor, till exempel min situation ser ut så här, vilka penslar borde jag köpa? Så tycker jag definitivt att ni ska skriva det nedanför, så ska jag försöka passa på att svara. Men det jag kan säga är att den platta lilla penseln, vi ska se om jag har någon ren här, det är inte säkert. Jag har så många sådana, men jag använder den ju också exakt varje dag i mitt liv. Här är den. Den här lilla busen, som då är Hiccups 116 tror jag den heter, yes, Intense Shade. Den har jag typ 8 stycken av kanske nu. Det är den platta, det är den absolut bästa penseln, punkt slut, för skimmer och cut creases, om ni vill ha riktigt bra. Men som sagt, mer frågor om penslarna, go you, men jag tror att vi ska recensera resten. Jag tror att ni vet att jag älskar Hiccups penslar vid det här laget. Alla de här produkterna som står framför mig, jag har tagit fram min egen överskuggspalett också för att jag ska kunna peta i den om det är så. Men de här är alltså grejerna från tävlingen, så jag kommer inte öppna någon eller så. Även om jag har till exempel, alltså, här har jag borstrengöringen som är min och den här. Men jag har plockat fram, alltså, alla fräscha flaskor, det är samma sak, jag har mistan och sånt här borta. Men jag visar de fräscha flaskorna, så om de ser helt oanvända ut så är det för att de är till tävlingen. Och jag ville bara se till att jag inte missade någon. Det första vi kan prata om är ju borstrengöringen. Det här är alltså en rengöring som man sprayar på borsten och sen kör, alltså swirlar så här runt på en handduk typ. Det här är vad jag som makeupartist och
Alltså professionell makeupartist som har sminkat otroligt mycket människor. Det här är vad jag kallar en snabbrengöring. Med andra ord, det kommer få bort bakterier, det kommer få bort pigment, men det kommer inte rengöra penseln, om ni förstår. Tänk att det är lite som ett micellärvatten, kommer inte ta bort saker från din hud, men du har fortfarande saker på huden. Förstår ni vad jag menar? En rengöring kommer liksom rengöra håret. Och det är lite vad jag menar. Dock är det en otrolig, otroligt bra produkt att använda om du bara har dina egna penslar hemma. Du sminkar ingen annan, ingen annan pillar i ditt smink, och du bara vill hålla borta basilusken och typ pigmenter från penslarna. You do you. Det här är mycket bättre att använda än ingenting alls. Jag hoppas att Hiccup kommer att... Sa jag Hiccup? Hiccup heter det. Gud, när man säger ett ord för många gånger så bara... Men jag hoppas att de också i framtiden kommer att släppa en hård tvål av något slag att verkligen rengöra penslarna med. Men det är ett jättebra alternativ och den är kanonbra. Det funkar precis lika bra med bara vanlig sprit. Alltså inte handsprit utan rengöringssprit. Men mycket smidigare, älskar förpackningen, mycket, mycket bra. Sen har de två stycken olika face mists. Och de har alltså den, oj nu ska vi se här, Moisture Release Face Mist heter den. Det är alltså den blåa brukar jag kalla den, och setting sprayen. Och jag älskar setting sprayen, jag tycker att det är ett helt fantastiskt, det här är min flaska. Det är en helt fantastisk mist som inte är för mesig och inte heller är för stark så att den hamnar överallt, utan den ger bra med och så. Jag älskar den här, gör sminket håller jättemycket bättre. En av mina absoluta favoritbudget setting sprayer. Jag har pratat om dem jättemycket, framförallt på min TikTok, för där brukar det vara mycket frågor om hiccup. Och jag tror att det är för att hiccup har en ganska tydlig presence på TikTok, så det blir också mycket frågor. Älskar setting sprayen. Det tror jag kanske är en av, det är i alla fall topp 3 av resten av produkterna. Topp 2 eller 3. Det beror på hur man ser det lite efter penslarna. Svinbra. Den återfuktande misten tycker jag är jättetrevlig. Alltså den har den här, ni vet, lugnande, återfuktande effekten som mistar har. Den är jättetrevlig, men jag använder inte mistar som inte sätter ner sminket alldeles för ofta. Dock så är den supertrevlig. Jag har ingenting att säga. Den är jättebra och den är också supertrevlig. Typ ibland kör jag den som en snabb ansiktsvatten om jag inte vill dra något över huden. Om ni förstår. Och angående det så har de ju då ett micellärvatten som de, alltså de ser det som en toner och micellärvatten i ett. I min mening så det går inte. Antingen så är det ett micellärvatten med återfuktande egenskaper, vilket går, eller så är det ett ansiktsvatten och då är det ingen rengöring. Och jag förstår att det finns ett tänk bakom det här, jag vet att jag fick information när de släpptes. Jag tycker jättemycket om den här, men inte... Alltså det här är min favorit typ såhär snabbrengöring, alltså av Hiccups grejer då. Om jag bara vill svabba av ansiktet på morgonen och inte orka tvätta eller inte kan tvätta eller är någonstans utan vatten eller gör mig i ordning, typ ibland jag gör mig i ordning i bilen när Fredrik kör någonstans och du vet sådana där saker. Supertrevlig och den är jättehärlig, men jag tycker inte att man kan göra båda. Och jag vet att de förklarar varför de tycker att man kan göra det, men ett micellärvatten i min mening är egentligen slutande bara vatten med tvål i. Och om du inte tvättar av det från ansiktet så går du runt med tvål hela dagen. Och min känsliga hud could never. Och jag kan säga det också att alla produkterna från Hiccup är veganska. Alla produkter från Hiccup är också doftsatta. Jag vet inte om det är någon som kanske går som doftfri, men de är doftsatta ganska kraftigt så. Det försvinner fort och det är ingen jobbig doft, men de är ganska tydligt parfymerade. Supertrevlig produkt, men jag använder den som ett micellärvatten och använder då hellre en mist för att fukta huden innan ett serum. Och varför gör man då det? Jo, man fuktar huden lite i botten så att serum och sånt. Tänk att det är som en disktrasa. Att om ni har en sån här traditionell disktrasa som blir hård när den är torr, så suger den ju inte upp lika duktigt med vatten om den är helt torr. Oj förlåt, jag satte lite i halsen. Utan om den är fuktig så kommer den ju suga upp vätska mycket mycket snabbare. Och precis så kan man tänka att huden funkar. Så därför kör jag hellre då misten. De har lite olika rengöringar ju. Jag saknar fortfarande en renodlad cleansing balm eller oljerengöring. Jag gör verkligen det. De har tre stycken olika varianter. Den här släppte de först. Det är deras Pure As No Cleansing Mousse. Den jag pratat om på kanalen. Släppte de den här samtidigt? Nej, det gjorde de inte. Sen så har de Gel to Milk Cleanser.
och sedan har de It's All Clear Cleansing Gel. Min favorit utav de här, ganska otippat, är den här. Jag har alltså tagit slut på 3 tuber av den här nu. Det har typ inte hänt. Alltså det är typ unheard of i mitt hem. Jag älskar den här tillsammans med ett verktyg som Foreo eller alltså något liknande sånt där vibrerande silikonigt liksom på ansiktet. Svintrevlig. Och den här är ju gjord för combination till oily skin, men den här torkar inte ut min hud alls. Och ofta alltså den är lätt att använda, och ofta så använder jag den som andra stegsrengöring då. Alltså jag tar bort sminket först och sen rengör jag huden. Och jag tycker bara att den här är så jävla bra. Den här, alltså I have to, alltså jag gjorde slut på min sista tub igår. Jag måste liksom, jag tror att kanske att jag har en sån här extra nu när jag tänker efter förresten. Jag tror jag köpte det när Lyko hade, eller när Hiccup hade, ja, Hiccups produkter, oh, finns för övrigt på Lyko, men Hiccup hade 15% vid Alla Hjärtans Dag tror jag det var. Och då beställde jag en extra sån här, den här är så jävla bra. Men överlag så tycker jag att de gör rengöringar bra. Mosset är bra, dock så tycker jag den här är jättetrevlig, lätt att använda, jag gillar mossformatet. Tyvärr så tycker jag att den torkar ut min hud lite grann. Och det är ju samma sak här, normal combination oily, jag är ju inte riktigt det. Utan jag är ju torr, och den här är ju då för torr hud, dry and sensitive. Alltså jag tycker den är bra, jag tycker alla rengöringar är bra, de har gjort dem bra. Jag tror att i slutändan kommer till personlig preferens. Och jag gillar att använda en renodlad olja först. Och sedan en squeaky clean rengöring som inte torkar ut min hud. Alltså som verkligen, verkligen rengör. Och jag tror helt enkelt inte att de här får uppfylla riktigt mina krav helt. Men det sagt så, jag vet att till exempel min mamma har fått, hon fick min sån här när jag kanske hade använt halva. Nu har jag en ny igen i och för sig, men den första som jag fick, och jag vet att hon tyckte jättemycket om den här. Hon är lite äldre och har därför ganska naturligt en torrare hudtyp och så. Och är inte så high maintenance, använder inte så mycket olika saker. Men jag vet att hon verkligen gillade den här. Och den kommer ut som en gel, en traditionell gel. Och direkt när den kommer på huden sen med lite vatten så smälter den liksom av, den blir som ett mjölk. Väldigt lätt och väldigt tacksam att använda båda de här två. Men jag föredrar ändå den här som absolut inte är gjord för min hud. Så nu väntar jag ifrån Hiccup och förväntar mig att de fixar det. En renodlad oljerengöring, ett balm, en olja på pump, I need that, fix that for me och gör den bra. När vi ändå är vid rengöringssteget typ så här. Det här är en av få saker som jag absolut inte kan rekommendera från Hiccup, för att 1, jag har inte kunnat testa den ordentligt, och 2, jag har hört ganska många som har fått en reaktion av den här, och det är synd för den är så jävla fin på insidan. Masken är helt turkos på insidan, jag kan tyvärr inte öppna den här eftersom inte det här är min förpackning utan det är tävlingens, men det här är Aquatic Relief Purifying Mud Mask. Och den här står att den är för all skin types och så, men jag, när jag testade den här så fick jag en reaktion utan dess lika. Alltså jag var röd, alltså en vecka tror jag. Jag visade det här på Instagram, om jag har de stories eller slides kvar så ska jag klippa in dem här. Men det var alltså helt vansinnigt, jag har aldrig blivit så röd av något tror jag. Och med det sagt, det behöver inte vara Hiccups fel. Man kan vara allergisk mot allting, man kan vara allergisk mot jordnötter, vatten, alla ingredienser i alla produkter, all mat du äter, allting i närheten. Och det är ju inte deras fel att jag i så fall inte har koll på mina allergier eller vad man ska säga. Och jag kan inte ge en recension för att jag har inte kunnat använda den på det sättet som Hiccup vill att man ska använda. Dock skulle jag verkligen vilja säga att om du brukar få reaktioner eller brukar vara lite känslig, skippa den här. För att jag har sett att det är betydligt fler än jag som har fått reaktion. Det betyder kanske bara att den funkar bra för de som det verkligen funkar för. Samtidigt som de släppte den så släppte de också den här. Och det här har jag en egen, men den var i badrummet någonstans. Jag orkade inte springa och leta efter allting när jag hade alla tävlingsprodukter här. Det här är alltså en ansiktsmaskpensel. Svinbra. Jag använder min till alla mina ansiktsmasker. Jag tycker att den här funkar så bra. Den heter bara Facial Mask. Så köper ni en mask eller någon utav hudvården så tycker jag definitivt att den här lilla penseln ska följa med. Och som sagt, jag länkar alla produkter här nedanför som ni jättegärna får använda om ni handlar hos Hiccup. Hoppar vi till serum eller kräm? Serum eller? Vi kör serum och oljor. Ingen hemlighet hur mycket jag älskar Dewy Skin Glow Serum Hyaluronic Acid. Det här är alltså ett superlystergivande serum. Jag har gått igenom 2 flaskor, jag tycker den här är så himla trevlig. Har den i badrumsskåpet nu, tycker jag jättemycket om. Det är en mer typ av produkt som jag använder för, i kosmetiskt syfte, men den plumpar min hud, den återfuktar min hud. Skulle säga att den funkar för alla, även de allra yngsta. Alltså nu säger inte jag att alla yngsta vill ha, men om en yngre person, tween, teen,
vill ha ett serum så tycker jag definitivt att det här är ett bra alternativ. För det är ett väldigt, väldigt snällt serum. Och jag tycker att den är jättefint med jätte, jättefint resultat. Och den går jättefint ihop med moisturizern som jag sedan ska prata om. Sedan har de Make My Day Serum Niacinamide 10%. Den här fungerar inte för mig alls. Och jag, där vill jag ge en liten heads up att det är kanske inte så konstigt, för att min hud älskar inte niacinamid. När jag har hittat produkter med en annan typ av formulering på niacinamid, så finns det några stycken som jag tycker om. Jag brukar säga det att jag inte riktigt tyckte om niacinamid innan, för att jag inte riktigt visste hur det fungerade, hur min hud tyckte om det och så. Och nu vet jag det bättre, men den här ger mig knottror och orenheter utan dess like. Och det är precis det som niacinamid ska motverka. Niacinamid är ju en riktig sån här superhero-produkt som gör jättemycket, stärker hudbarriären, stärker hudhälsan, håller borta orenheter, gör huden elastisk och smidig och texturfri. Så att det är verkligen en typ av produkt som jag vet att de flesta, det är många som tycker att det här är Hiccups bästa produkt, alltså hudvårdsprodukt, och jag förstår dem, men för min hud så är den här inte för mig. Och allt är inte för alla, så att det är också helt ok. Sen har de en olja, det här är deras Repairing Night Serum Blue Tansy Oil. Älskar den här i makeup, alltså tillsammans med foundation, över foundation, under foundation. Alltså den här är skittrevlig. Jag använder antingen olja som sista steg i min hudvårdsrutin för att låsa in all min hudvård, eller i makeup. Och jag har älskat den här i vinter. Jag har använt nästan en halv, som sagt, det här är tävlingens flaska. Supertrevlig verkligen. Älskar denna, riktigt bra tunn olja. Jag önskar att jag kunde visa det, men det var ju som sagt där inne. Super, super trevlig. Och om du undrar varför jag inte orkar riva i allting, alltså jag har ju börjat packa allting för flytten, så att allt står liksom inte framme längre. Allt är halv uppplockat och halv nerplockat. Så därför visar den inte. Sen har de ju två stycken krämer, och här finns det en tydlig vinnare, och det är ju, nu ska vi se här, Honey Glow Priming Moisturizer. Samma sak här som Glow Serumet, jag har gått igenom över två flaskor eller två tuber. Helt fantastisk, lystgivande moisturizer med mycket fukt. Superfin under makeup. Ibland använder jag det som en moisturizer, som en dagkräm under solskydd, och ibland använder jag den som en primer över solskydd för liksom den primerande effekten. Oavsett så funkar den jättebra till båda ändamålen, och jag tycker att det här, jag tror, alltså det är svårt att säga, men oh, jag har ju några favoriter som sticker ut när det kommer till hiccup, och de här, oh, de här fyra, oj oj oj, alltså jag vill inte leva utan. Jag fick tjata till mig några extra när vi skulle göra tävlingen. Jag bara, kan jag snälla få påfyllning på mina Glow-produkter, snälla. Och de är ju så himla bra. Det är verkligen helt vansinnigt bra. Och det är den här också. Problemet med den här är att jag tror att någon som har oljig hud eller oljigare, med andra ord, det behöver inte vara oljig, men jag har ju noll oljeproduktion på vintern framförallt. Jag kanske har lite grann på sommaren, men jag tror att den här skulle älskas av alla som har en normal oljig kombohud, för den är så lätt och trevlig och ändå rik, men absolut inte fet. Jag gillar den jättemycket, men jag använder den mer i somras när det liksom var tillräckligt. Sen har de mascara, fransserum. Mascaran, jättefin. Ni ser ju kanske här, jag vill inte öppna den, för att jag har inte min, alltså när jag testade ju den när den kommer, det har gått tid så att jag har slängt den liksom. Superfin silikonborste som jag tycker jättemycket om. Jättefin verkligen, jag har ingenting att säga till om. Eller negativt att säga överhuvudtaget, men jag har som sagt ingen öppnad nu. Men den heter alltså Mad Definition Mascara Dual-Sided Brush och Comb Applicator. Och den separerar jättefint, gör jättelånga fransar, I like it. Fransserumet har jag inte hunnit testa, jag tänkte att jag skulle visa att den finns här. Jag vet att den finns, jag har den här hemma. Men ni vet att jag använder Rapid Lash, och jag älskar Rapid Lash. Och Hicka på stått som nästa på min så här testa lista, men alltså jag har varit så nöjd med det, och jag gillar typ inte att byta fransserum så himla mycket. Med det sagt så har jag sparat min hiccup, och jag ser jättemycket fram emot att se vad ni tycker om den här. Så har ni en åsikt om den, skriv den jättegärna här nere, det skulle vara superkul att läsa. Men jag har tyvärr ingen åsikt om den här, I'm sorry. Och den sista sminkprodukten, och sista produkten ifrån hiccup tror jag, det är ju då deras ögonskuggspalett. Det här är då min använda, det kom givetvis, den som vinner den tävlingen kom givetvis att få en splittans splojsans ny. Superfin. Jag pratade om den här när jag sminkade mig, vad kallade jag den videon? Sminka mig bara med svenska influencermärken, bla bla bla. Svinfin palett, jag tycker att den är fin. Den är väl ganska unik för att vara neutral palett.
Alltså, jag har gjort en video på den här. Jag ska försöka komma ihåg att länka den här nedanför. Skimmerna är jättefina, de matta är jättefina. Det är en perfekt vardagspalett utan att vara alldeles för tråkig. Den har lite djup i sig, den har den här typ lite turkosgröna här nere som kan poppa till perfekt. Ja, men jag gillar den här super mycket. Jag tycker förpackningen är fin. Jag hoppas verkligen att Hiccup planerar att släppa fler sminkprodukter under 2022. Och... för jag tycker att de gör det bra, men hudvården är någonting otroligt. Jag är jätteimponerad och jättekul tycker jag att ett märke som jag tycker så otroligt mycket om på grund av penslarna. Jag tycker det är jättekul, vet, när svenska unga människor, nu är ju både Emil och Vilma, men kvinnoakt kan man väl också kalla det på ett sätt. Jag tycker att det är så kul när det går bra och när jag kan göra en positiv recension och bara bam, it's so nice. Jag älskar inte allting. Man kan inte göra det från något märke skulle jag säga. Och det är inte så konstigt, jag skulle bli chockad, eller ni skulle nog bli chockade tror jag, om jag satt här och pratade gott om alla produkter. Men de gör riktigt bra grejer. Har ni minsta lilla frågor, jag vill också så skriver ni det här nere. Och jag vill också jättegärna att ni skriver vad ni tycker om produkterna. För det som jag tycker behöver inte nödvändigtvis spegla vad du tycker. Men jag vill gärna att vi för en dialog här nedanför om ni är sugna på att höra mer om Hiccup etc. Tack för att ni kikade på dagens video. Och som sagt, kika in tävlingen. Den är i betalt reklamsområdet tillsammans med Hiccup. Så det betyder jättemycket för mig om ni deltar i den tävlingen. Och sen syns vi igen i min nästa video.